Hej Thea, vad gör du? Pratar chokladbollar. Ska du hälsa till någon? Vem? Mamma. Vad ska du säga till henne? Vad vill du säga? Hej, hej mamma. Vem har vi här? Vänta. Och du gör? Chokladbollar. Är det bollar? Jag tycker det ligger något annat där på tallriken. En bajskorv. Är det? Ska du hälsa till någon? Mamma. Din mamma. Ska du säga något särskilt? Hej. Vilma, vad gör du? Chokladbollar. Gör det. Ska du säga hälsa till någon? Hej, hej. Till vem då? Hej mamma. Hej. Kan ni alla tre säga... Får jag backa någon? Säg hej till mormor. Hej mormor. Säg hej då. Hej då. Säg puss mormor. Säg puss. Puss, puss. Puss, puss. Puss, kiss, bajskorv. Hej då.